Intervju med Agnes Dahlin från Hudiksvalls slalomklubb som är just nu i Hintertoks och åker här branta backarna som kommer här uppe. Det var klarblå himmel i Danistan. Agnes, hur känns det att vara på läger här i Österrike? Mm, jätteroligt. Det är det. Fast nu är det lite kallt. Det är det. Vad gör ni här då? Just idag har vi tränat på att få fram höften. Ja. Men de andra dagarna har vi tränat mycket på stavutveckling och hur man står på skidorna. Ja. Mycket övningar. Har det funkat bra för dig tycker du? Ja, när jag koncentrerar mig. Inte när jag slamsar. Inte när jag slamsar, okej. Okay. Vad var roligast på läget då tycker du? Att få åka skidor och att det är bra väder. Det här med kompisar är inget roligt eller? Jo. Det är det också. Jo, men det finns ingenting att göra på hotellet. Det är inte så bra. Jo, men man går med grabbarna va? Ja, men det finns ingenting att göra. Nähä. Men man får inte bada efter fem. För då ser Alexandra att det är farligt för barn att bada. Alltså, det får ni göra idag. Ja. Idag får ni det. Men du Agnes, då önskar vi lycka till i fortsättningen av läget då. Ja. Hälsa till Hudiksvall då. Ja. Hela klubben. Hej, hej. Och så hälsa till Ville Berliner då. Ja, hej Ville. Ja, Ville. Ja, Ville. Bra då. Ja, Olle också då. Olle. Hej då. Hej då. Ja, det var Agnes Dahlin från Hudiksvall.